Customize. Yes. Cult of the Dead Cows. Yep, det var de kallar mig. Den här var väl ganska overpowered. Aj, jag blev tagen utav Victor. Aj, jag går ändå 5-1 och han går 3-5. Till maneten. Matchen är ju typ över vid laget jag kommer in. Är inte du fortfarande inne? Har du kappat, Johan? Va? Nej, jag är inne nu. Men jag kom precis in. Jaha. Ja, den är halvvägs med honom. Ja! Vad fan, Dice? Eller hur? Men så fort alla kommer in, alltså något sånär alla kommer in, då går det hur fort som helst, eftersom att det är så få tickets. Hur går det, Jan? 6-0. Jävlar. Du är bättre än jag ju. Jag jobbar i kapp mig. Va? Oh, 7-0. Bara kommer in och äger upp mörden! What up? Ja, jag har fortfarande bättre än dem. Jag är awesome.